One handed. Det ligger ju en där. Du gör till den här glocken nu, så kommer jag, alltså jag kommer kräkas på mig själv. Hello there airsofters and welcome back to another video. Today we take a look at some action from Böja. First up, you're playing attack and defend. Me and Chef start off attacking, but then we end up having to switch teams, so we attack twice. In the end of the video, we're playing a new kind of game mode. We are divided into four teams, and when you die, you enter the gulag. If you win in the gulag, you get to go out and rejoin your team. If you die, it is game over. In today's video, I use my custom built Crytek with a Polarstar Fusion engine, and my sidearm is a KAW M9. If you like airsoft content from Sweden, remember to like, subscribe, and hit the bell for notifications. Little brother, big brother. Två LMG ser jag. Jag körde sist, då körde jag ju M60 på sitt skulle. Utan sling. Här Johan, här. Kom. Ta. Jag kan inte transition. One handed. Här, hallå. Lägg in i backen. Kolla! Här. Tack. Jag kan inte göra något om jag har så mycket skit på mig. Titta, det är lågt i jävla någonstans. Röd! Hallå! Det ligger ju en där. Nej, han är träffad. Träff! Ja. Går det bra eller? Träff! Träffad, du tog mig. Snyggt. Det snyggaste var ju sist, du springer förbi och bara pow. Nere uppe någonstans. Ah!
Alltså what? Ingen träff där eller? Okej. Okay. Rakt fram här. Rakt fram här. Du ser dem säkert. Vad? Vart har vi flaggan nu? Vi har fiender där. Ja. Jävlar! Trapp! Trapp, trapp! Vart är det sitta då? Men fan hålla blinken där. Oj, borde nästan ta rälsen eller tagit? Ja, vi måste nästan in och ta rälsen. Thank you.
fan vilken tur Henke. Jag kollar bakom precis så kom det igen. Ska vi bredda den? Ja. Jag tror vi kan pusha barn, tror jag vi kan. Jag kan gå om du håller. Ja, det kan vi också då. Det går ut. Wow! Åh, var du rädda mig eller? Fan vad nära du eller? Alltså jag hör dem vina förbi, alltså öronen på mig. Tack Henk, tack. Jag tog han i svart där borta också. Vad känner du? Ja, jag tycker det. För här gör vi ingen nytta typ just nu. Han tog en portshot. Let's go. Det är klart va? Oh shit. På svart huset. Ingen pussy nu. Matchen, ni har 10 sekunder på er, annars dör båda två. Diskvalificering. Nej, nej, nej. Vad som hände? När man går ut, man har ingen aning var folk har gått. Nej. Noll koll på någonting. Du står väldigt kärs och dricker ut. Och sen, bara... Nej, så jag försökte gå runt så, sen var det någon som håller en gång. Det är helt omöjligt att veta. Folk sitter och sparkar. Du kan gå ut där borta. Du kan ju gå ut vilken dörr du vill. Ja, det visste jag inte. Du var typ så här 35 sekunder när du gick ut därifrån. Ja, ja. Vad sa du? Ja, precis. Det händer. Du gör till den här glocken nu. Det kommer få bounce på ansiktet. Ja, du gör till den här glocken nu. Så kommer jag, alltså jag kommer kräkas på mig själv. Glock har allt här aldrig fungerat i. Ah, träff! Nej! Träffar jag inte? Aldrig! Ah! Rätt i ansiktet! Ja, nice. Jag trodde jag sköt dig, du sprang över där. Han. Simon bjuder på middag sen. So chef ended up completely owning me with my own Glock. So for me, it was game over. Snyggt spelat, bro. If you like airsoft content from Sweden, remember to like, subscribe and hit the bell for notifications. Oh, time to go back to base.